Idag så har vi Jon Jonsson med oss från LCHF Växjö. Och planen är den att det ska göras lite tv kring begreppet LCHF. Så jag får börja med att hälsa dig välkommen hit. Tack så mycket. Skulle du kunna tänka dig att berätta lite mer om vad LCHF är? Vad handlar det om? Det handlar om att äta på ett naturligt sätt, på det sättet som vi människor har utvecklats under århundradetusen eller kanske till och med miljontals år. Och genom att följa det så får vi hälsa som vi tyvärr har missat nu i dagens samhälle. Vad betyder LCHF? Alltså bokstavskombinationen? Bokstavskombinationen står för low carb, high fat, alltså att man äter mindre av kolhydrater och högre andel fett i maten. Var uppstod hela den här idén? Det har funnits liknande tankar runt om i jorden, men faktiskt i Sverige så drog det igång för i mitten på 2005 och lite framåt här. Och en av förgrundsgestalterna var doktorn Annika Dahlqvist som började med de här idéerna. Hur kommer det sig att det har blivit så populärt? Det har nog att göra med att många människor har fått en förbättrad hälsa och har också nått den vikt man har velat få om man nu har varit överviktig innan man börjat med LCHF. Så det är en sorts bantningsdiet? Det vill jag nog ändå inte säga. Det blir en av effekterna om man följer LCHF, att man når den vikten kanske som människan är anpassad att ha egentligen. Men det är många andra saker som har med hälsan att göra som följer också och som säkert har gjort att många människor följer det här numera idag. Hur kommer det sig att det fungerar så bra för så många? Handlar det ändå inte om kalorier? Det kanske det delvis handlar om, men framförallt så handlar det nog om att med den här maten så blir du mätt på när du har ätit lagom mycket mat. Med den maten som vi traditionellt äter nu de senaste 100 åren så får vi en förhöjning av blodsockret som i sin förlängning leder till en hunger och sugenhet efter att äta mer. Det här med blodsocker är ju en intressant sak. Är det det som gör att man går upp i vikt? Indirekt så är det ju med och påverkar så du går upp i vikt. När du äter ständigt och jämnt av kolhydrater så tillbakabildas den naturliga funktionen att förbränna fett direkt. Så efter en liten kort tid efter en måltid så är du återigen sugen fast det kanske finns en rejäl portion energi i kroppen att ta åt sig. Så du menar det att trots att man har energi så tar ändå inte kroppen använder inte det fett som de fettlager man redan har då? Nej, så? Precis. Det blir ju liksom en felaktig signal. Det finns ett energiförråd, ja. Men kroppen säger ändå att du är hungrig. Men har vi inte alltid ätit kolhydrater? För du pratar om det här med att en återgång till en ursprunglig kost. Nej, det har vi inte i de stora mängderna. Vi äter väldigt, väldigt mycket kolhydrater idag. Det blir både en påverkan som gör att vi blir överviktiga men också många sjukdomsförlopp som följer i spåren av det här höga kolhydratätandet. Går vi tillbaka i tiden så var vi snarare samlare och jägare och med den maten det blev då så var det en relativt liten andel kolhydrater. Vad är kolhydrater för någonting egentligen? Kolhydrater är ett namn för sådana produkter eller sådana ämnen som består av många små sockermolekyler i sin minsta del enkla sockermolekyler. Och det är ju till exempel vanligt strösocker
som också smakar sött, är ju en slags kolhydrater. Men det knepiga i detta är ju att även sådana saker som inte smakar sött, som mjölmat som vi äter i stora mängder i pasta, bröd, pizza och så vidare, det är också helt och hållet kolhydratbaserat. Och det blir bara en liten stund efter du ätit sådana produkter så får du ett förhöjt blodsocker. Så i praktiken är det inte bättre att äta en smörgås än vad det är att äta en kaka? Det är inte stora skillnader mellan en kaka och en smörgås, nej. Vad kommer den här programserien handla om som kommer gå här nu efter sommaren? Vi kommer ha en blandning av olika saker. Vi kommer ge oss ut och göra reportage. Här kommer vara recept och mattips och matlagningar. Vi kommer fördjupa oss i vad LCHF är för någonting och lite teorier bakom det och hur man får hälsa och får den vikt man vill ha. Och framförallt, det kommer att bli tittarfrågor som vi kommer att besvara. Så återkom gärna till oss med tittarfrågor här. Ja, för man hör ju lite till och från saker som att ja, man får hemskt höga blodfetter och det här är farligt och vi vet inte vad som händer på sikt och så vidare. Är det den typen av frågor vi kommer få svar på eller kan du ge lite tips redan nu? Det kommer vi säkert att titta lite närmare på också. Kan vi få en liten hint om hur det ligger till? Alltså tittar man i hur forskningen ser ut så ser man ju att de som följer LCHF, de får lågt av det som kallas för triglycerider som är ju fett i blodet. Tittar man sedan på andra saker som kolesterolvärden och så och tittar närmare på vad som är bra och dåliga delar i detta så ser man också att den som äter LCHF får förbättrade värden där. Men vi har ju också stora grupper av människor som är sjuka idag, diabetiker till exempel. Och där väldigt många i stort sett kan leva normalt nu och inte känna av sin diabetes efter man har börjat äta efter LCHF. Och många andra hälsotips kommer vi gå in på. Ja, så man kan eventuellt bli fri från symptomen på diabetes och andra sjukdomar? Det är väldigt många som rapporterar detta idag. Det här låter väldigt intressant och som sagt det ska bli spännande att se och ni som har många frågor kring det här får gärna höra av er till LCHF Växjö. Tack så mycket och tack till dig.